Johan Untersteiner har väl förberett i V65-loppen. V65-1, Orangina Face. Skötte debuten bra. Vad säger vi då? Ja, hon skötte debuten på bästa sätt, va? Och jag tycker det är en fin häst. Det är klart att det var kanske inte tuffat motståndet sist. Det finns någon riktigt bra motstånd tycker jag på pappret här. Men hon är så pass bra själv så att jag måste tro att jag är med fem och träffen om hon sköter sig. Och tredje spår är ju bra för orutinerade hästar. Är det så att hon kan kliva iväg snabbt därifrån? Nej, jag har väl ingen känsla kanske att hon är jättesnabb från start, utan jag vill viktigast att köra felfritt från början, tror jag. Och sen om jag kör bakifrån eller kommer till ledningen, det spelar inte mig så stor roll, utan viktigast är att hon sköter sig, för då tror jag hon gör ett bra lopp. Okej, då går vi över till V652 där du har MT Gutti, och det är ju springspår och springband. Kan du utnyttja det? Man kan hamna lite punschigt på att. Ja, man kan ju lätt hamna lite punschigt på. Han är inte så där speciellt startsnabb heller. Så att det är risk att man kommer på mellan den här. Men jag må ju ändå pröva lite framåt så får vi se vad som händer. Jag gör allt annat än lita på dem i alla fall. Och jag tycker han har gjort mig besviken många gånger här mot slutet. Och hoppat utan anledning egentligen. Så att jag vill se att han funkar först innan jag spänner bågen allt för mycket. Kapacitet har han, men som sagt, va, det är mycket galopper på vägen. Ja, jag ser det här upp till de fem senaste. Så har du tre galopper där? Ja, precis. Och tyckte han var lite svag på Mantorp även om han fick ett tufft upplägg. Så att, jag vill se han prestera bättre innan jag tror på några jättesegerförhoppningar. Då ligger vi lite lågt i V652, om andra ord. Ja, det gör vi absolut. Sen kommer det ett montelopp och där har du ingen med idag. Däremot i V654, där har vi Dixie Exclusive, också 20 minuters tillägg. Ja, jag tycker han har gjort bollopp. Tycker han gjorde ett jättebra lopp på Jägersro senast och tycker han har riktigt fin form. Tror kanske att det ska vara min absolut vassaste chans till och med idag. Tycker han på pappret inte möter så många jättetuffa hästar, och sköt han spåret från början bara så tror jag definitivt han är med och slåss om segern. Ja, det är ju femte spår. Någonting som du är lite orolig för, lät det som? Ja, jag är helt hungrig. Jag hade visserligen fjärde spåret på Halmstad. Du gick han iväg klockrent en gång, va? Så att... Men som sagt, jag är inte helt hundra på att han går klockrent iväg från start. Men går han bara iväg felfritt så tror jag han har bra chans. Okej, då vänder vi blad till V65-5 och ännu en gång 20 meter efter. No credit Broline, men tredje spår. Ja, har gjort fina lopp tycker jag hos mig. Och var egentligen ännu bättre senast, även om inte vann då på Åby tycker jag. Utan han har gjort ett riktigt bra lopp. Fick stryka en väldigt bra häst för dagen. Tycker här är någon bra häst med också. Vi får se var vi hamnar från början. Jag kan absolut tänka mig att vara rätt så offensiv. Och jag tror hon kan öppna hyggligt i alla fall här om vi kommer iväg vettigt. Så då känner jag rätt så offensivt framåt från början direkt. Okej, och om vi tar V65-avslutningen så har du första spår bakom bil med Monique Brotten. Det är ju inte säkert att det alltid är det bästa. Nej, men för den här hästen så brukar det vara det bästa, för hon har varit väldigt snabb varje gång bakom bilen och brukar ofta sitta i ledningen oavsett vilket spår hon har på start, va? Så att jag blev väldigt glad när jag fick se startlistan, och hon har ju gått fantastiskt bra hästen hela tiden och vann ju på V75 senast, och det är klart att hon kom upp lite i klass hela tiden, va? Men jag tycker från det här fina läget och det är mestadels ston och möte så tycker jag att det är en bra chans att hon kan hålla upp ledningen. Om vi tar och sammanfattar så låter det som två hästar sticker ut. Ja, framförallt Dixie och Monique Brockden. Ja. De tycker jag kanske är de två vassaste. Där bakom så tror jag både Orangina Face och No Credit Broline är med och djup om platserna. Medan MT Goti där det ligger lite mer lågt.